Tjingeling och välkomna till vägen till Drammen. 1,5 vecka kvar. En liten ny miniserie nu mot nya äventyr. Som ni ser så är ju vädret helt jävla hopplöst. Var väl på G och bli vår kändes det som för ett litet tag sedan. Men sen har det ju ballat ur snö varenda dag. Och i natt så har det ju kommit ganska mycket. Jag är så ledsen för att jag skulle vilja komma ut i skogen lite grann. Ja, vi börjar balla ur med den här uggleletningen också. Och då är det helt jäkla hopplöst när det är så mycket snö i skogen. Och sen är det liksom lite halvt att det bär på vissa ställen och så brakar man igenom på andra. Och på vissa ställen så är det 1,5 meter ut i skogen. Trampar ner sig ganska rejält när man försöker ta sig ut. Jag har varit lite orolig om jag ens skulle kunna åka dit och springa för att det har varit mer strul med hälsenan än vad jag hade hoppats på. Men det känns ganska bra nu och jag lyckades köra en hyfsad dubbeltröskeldag som visar att jag är nog bättre än vad jag trodde i alla fall. Jag brukar tappa en hel del när jag blir borta ett tag ifrån löpningen. Men att det går ganska snabbt att komma tillbaka så att jag hade tänkt att kört dubbeltröskel den här veckan och sen kört 2 dubbeltröskeldagar lite lättare nästa vecka. Så hade jag väl tänkt att det hade börjat se lite bättre ut nästa vecka. Känns lovande att det skulle kunna bli något hyfsat i Drammen. Superbra tror jag tyvärr inte att det blir, men helt okej håller jag tummarna för. 70 years later. Tanken var att jag skulle ha filmat och dokumenterat lite mer träningen sista veckorna, vilket jag tyvärr inte har gjort. Men idag fredag så är vi på väg emot Drammen i snöväder och elände. De här sista veckorna har gått lite upp och ner och jag känner mig ganska kass i kroppen. Men det ska bli skönt att åka till Drammen idag och få sig en rejäl urblåsning. Jag har ju inte sprungit någonting i tävlingsfart. Det har blivit lite tröskel och ett pass där Sigrid var med på cykel. Ett mellanmjölks långpass. Så jag är ju väldigt osäker på vad jag har för form. Så jag skulle säga att sub 30 lär nog anses som ett jäkligt bra resultat nu på söndag. Så vi åker till Drammen idag till bo på hotell där. Så att det ska bli kul att träffa Norrbaggarna, Ulriksen och kompani. Se vara med i förslag så att det blir spännande och kul att komma dit. Så att ni får hänga med på resan i snö och djävulskap som har kommit idag. Så syns vi i Drammen. Framme i Drammen. Schysst hotell. Masterbed. Utsikten över älven. Här har vi dasset. Ja, nu ska vi gå och hämta nummerlapp där chefen är. Det går åt helvete med det mesta. Igår när vi var på väg in i Drammen och hade 2 mil kvar så gick en tändspole sönder på bilen. Så att den började gå så jävla dåligt. Just nu så går den bra. Och jag har på försökt att ta reda på hur vi ska lösa det här. Så pappa håller på att kolla vad han kan dra med olika bilar ifall vi får ta på en biltrailer så att vi ska kunna möta oss och hämta upp oss ifall vi skulle köra stopp. Men jag har lyckades hitta på ett ställe som hade helgöppet i Lier och fick tag på
2 tändspolar som jag har köpt nu så vi kan byta ifall när vi är på väg hem. Men just nu så verkar bilen gå bra i alla fall, så att det är bara hoppas att det fortsätter så vi slipper vara bilmekaniker, för det är jag fruktansvärt kass på. Vi ska åka Paris i jul i Drammen. Ja. Yeah. Kärlekens stad. Ja. Nej, inget guld. Det är inte romantiskt det här är egentligen, men man är så himla rädd. Tycker du inte att det här är lustigt? Nej. Jag klarar det. Nu är vi här på hotellrummet och softar lördag klockan 4. Så i morse var jag ute på en lunk och med lite legender här. Så var jag ute och reka banan som ser riktigt snabb och bra ut, så att det känns lovande inför imorgon. Det är synd att man inte kan skylla på den ifall det blir en riktig jävla miss imorgon. Så spannet som jag känner att jag kan springa på är nog allt mellan 29 till 32 minuter. För det har inte varit mycket snabb och sammanhängande löpning sista taget, så att jag har väldigt dålig koll på vart jag står någonstans. Men vi får se. Imorgon får vi ett dönn ärligt svar på vart formen är. Så att det blir spännande att se vad fasiken som händer. Men det kändes bra i alla fall att vara ute på lunk i morse med lite legender här i Drammen. Och det kändes bra. Jag körde lite strides efteråt, så kändes det ganska bra i 2.50 fart, så att det känns i alla fall lovande. Det kändes mycket bättre än vad det har gjort på ganska länge. I alla fall sedan den här scenen började strula, så att det har det inte känts så här bra. Så att det blir spännande. Snabb bana och bra startfält imorgon, så att det finns väl inte så mycket mer att skylla på än sig själv om det går åt helvete. Så att vi får kötta på imorgon för att se vad kroppen och benen och lungor och hjärta och allting håller för. Men ikväll så blir det väl en middag här på restaurangen på hotellet är tanken. Sen ska Lars Gunnarskog ha lite uppträdande med liveshow här nere, så att vi får se om det blir striptease eller vad det blir för någonting. Så att det blir spännande att se vad han hittar på. Later that same evening. Hur har ni fördelat jobben mellan dig och Christian? Vad är din huvuduppgift? Han är ekonomichef. Ekonomichef. Ja, det är fan viktigt. Hvis du spør hans mamma som sitter på nabobordet hva Christian gjør sånn fysisk sett når vi har eventene, så kommer det sikkert en klar puck fra siden nå, men det gjør det kanskje ikke. Nei. André gjør alt jobben, og så prøver jeg som smålig å rydde opp bak. Sånn at vi skal komme oss videre. The next day. Med dine øyne som ser det, bare du som vet hvilke utfordringer du trosser. Det er bare du som vet hvilke mållinjer du krosser. 5 sekunder. Tillbaka i Gok, Äppelbo, Sveden, Dalarna. Resan hem gick bra, kan jag börja med att säga att bilen jävlades ingenting och det var otroligt skönt att vi slapp leka mekaniker på vägen hem. Jag tänkte jag skulle bryta ner loppet lite grann och berätta om vad som hände igår i Drammen. Det är ju måndag idag så. Ja, det såg ganska kallt ut när vi vaknade så jag hälsade på mig dubbla underställströja. Jag hade plan att springa i linne och t-shirt bara.
Jag hade dubbla underställströjor när jag värmde upp och det var så jäkla dimmigt, men rätt som det var så kom solen fram och det var så jäkla varmt. Eller jäkla varmt var det ju inte, men i alla fall shorts och linneväder vart det. Så jag vart otroligt svettig under uppvärmning. Så jag värmde upp 8 kilometer. Brukar vilja värma upp ganska rejält inför 5 och 10 kilometers lopp. Och bli ordentligt varm, för det är ju en jäkla snabb fart. Och speciellt nu när jag inte har sprungit alls i de här farterna så vill jag vara ordentligt uppvärmd inför loppet. Och sen är det väl som vanligt inför loppet man är så jäkla nervös och man tvivlar på sig själv. Det gör man ju jämt. Men nu var det väl kanske lite extra när jag inte visste hur hälsenan skulle funka eller någonting. Så startskottet gick som det brukar och så jag tog det ganska lugnt i starten och var säkert inte ens topp 50 efter 100 meter. Men sen började jag avancera och jagade ikapp en svensk klunga. När vi hade passerat 1 kilometer så gick jag faktiskt upp och drog den klungan. Och sen märks det ju, det var en viadukt efter ett tag, så märks det ju ganska snabbt vart min styrka ligger. Så att i utförsbacken där så gled alla ifrån mig alltså. Då tappade jag flera meter, men sen så fort det gick upp för efter så då var jag tillbaks och drog klungan. Så jag drog ganska mycket första 5 kilometrarna av loppet. Men ändå så det var medvind då, så att det var ju inte någon nackdel heller att ligga först, tyckte jag. Sen var det skönt att få bestämma farten och det kändes otroligt bra med hälsenan. Det var motvind först i starten, så var det motvind, men så sprang man runt som i ett kvarter där och sen kom man ut på medvind, så att det var 5 kilometer medvind efter det bort till vändning. Och där gick det väl otroligt lätt. Strax innan vändning så började jag tappa klungan och fick en liten lucka upp på en 6-7 meter. Men när vi skulle vända tillbaks så var det ganska mycket motvind tillbaks. Och då försökte jag intala mig själv att i motvind så är jag jävligt stark. För det har jag sprungit mycket på motvindsrakan här hemma i Äppelbo. Så då försökte jag intala mig själv att jag hade ett litet mentalt övertag och att jag kunde täppa till den där luckan. Vilket jag gjorde nästintill direkt efter vändning när det var ett litet motlut och motvind. Så då lyckades jag ta ikapp klungan och lägga mig längst bak i den. Så då var vi 4 stycken kvar i klungan. Men jag låg ganska långt bak där ett tag och kände att jag var ganska sliten vid vändning. Men när det var 3 kilometer kvar så gick jag upp och drog i klungan. Och då var det bara Otto Kingstedt som jag fick med mig, märkte jag efter ett tag. Och sen vart det en batalj in mot mållinjen. Så att jag försökte göra ryck på Otto flera ställen för att lyckas bli av med han så jag kunde slappna av. Jag var ganska sliten i vaderna, så jag kände att pressar jag för mycket så kan det bli en krampattack här nu sista biten. För att det var fruktansvärt stum i vaderna. Men jag lyckades få lucka på honom flera gånger, men han lyckades ändå kriga sig tillbaks varje gång, så jag lyckades inte förvalta rycken som jag gjorde. Men drygt 200 meter kvar gjorde jag ett sista ryck och försökte bli av med han innan upploppsrakan som var ungefär 100 meter. Och då fick jag en lucka på säkert 5 meter. Men han lyckades komma tillbaks på upploppet och jag sneglade till höger på sista metrarna. Då kom han på vänster sida och smet förbi med 1 meter kvar innan mållinjen. Så det var en riktig luring. Sen står det ju på resultatlistan att jag är före Otto, men det var för att jag startade någon meter bakom startlinjen och han startade på. Så att egentligen så var jag 5:a på loppet på 29:49 på samma tid som Otto. Det som jag tar med mig mest, det var att kroppen och hälsenan kändes så pass bra fastän träningen har strulat så pass mycket. Och jag har inte känt någonting i hälsenan efteråt. Jag var fruktansvärt stel i högra vaden. Jag var ute och sprang nu på förmiddagen och det kändes hur bra som helst. Så att det här var riktigt skönt för både kroppen och mentalt.
Och vi har haft en väldigt fin helg i Drammen som jag känner är väldigt viktig för mig. För jag kände det nu när jag var ute och joggade på morgonen också, att det var väldigt pigga ben och ett bra huvud som jag inte haft på ett tag. Så jag har ju inte haft den här lusten att springa där distanser går så himla lätt. Men idag var det faktiskt lätt, fastän det var en sån urblåsning igår. Så att det var ju också landsvägspers. Förra landsvägsperset var väl 30.07, så att det var ju ganska mycket bättre. Och så här tidigt och första loppet för året i april och inte sprungit knappt utomhus alls och är inte i de här farterna sista veckorna, månaden, så var det här ett väldigt bra besked inför Grue halvmaraton om 3 veckor. Så kan jag lyckas få till några bra träningsveckor nu, så tror jag att det kan bli riktigt bra där, hoppas jag på och tror. Så det har ju varit en jäkligt fin helg, precis vad jag behöver för huvudet och kroppen, tror jag var exakt behövde det här med att träffa alla människor som jag gjort i helgen också. Var väldigt skönt och roligt att komma iväg på någonting som det har betytt mycket för en. För att man ska få lite glädje i det här man håller på med och inte bara vara hemma i Äppelbo och kriga på ensam, så är det skönt att komma ut och träffa människor för att liksom få en liten mental boost som man kan ta med sig i träningen när man krigar på här i Äppelbo. För det är ju så, när det krånglar så blir man att tveka ganska mycket på sig själv och man lär hitta ett flyt där allting flyter på. Sen är det ju givetvis jäkligt jobbigt att springa 10 kilometer, och det var skönt att jag fick visa att jag för mig själv att jag tog mig igenom det mentalt. För jag tror aldrig jag har sprungit ett lopp så här kort och aldrig fundera om jag ska kliva av eller hur jag ska göra efter 4-5 kilometer. Så börjar man alltid liksom känna att nej, nu vill jag skita i det här. Men då börjar jag tänka så här att hälsenan känns ju inte ett skit och det känns hur bra som helst att springa. Så att det fanns ju ingenting att gnälla på, förutom att man är lite vek och att man vill kliva av jämt. Så det spelar ju ingen roll, tror jag. Hur bra man än blir så vill man faktiskt kliva av där på 5 och 10 kilometers lopp. Det är så pass plågsamma så att, men börjar man tänka efter så är det inte så farligt och att man kan plåga sig igenom det. Jag hoppas ni har gillat den här filmen, och om ni vill stötta mig så får ni jättegärna gå in och stötta mig på min Patreon-sida som jag lägger en länk i avsnittbeskrivningen. Och tack till er som redan gör det och som gör det i framtiden, så betyder det väldigt mycket för mig att kunna fortsätta med det här. Och sen så får ni inte glömma att gilla klippet och prenumerera på kanalen, kommentera och dela och allt sånt där. Så tack för mig för den här gången, så säger vi väl som vanligt: fridens liljor.